Kungsbacka marknad med en tradition sedan 1300-talet har varit den naturliga mötesplatsen för handel och utbyte av varor och tjänster. De senaste 100 åren har Kungsbacka marknad varit i det här formatet där många människor den första torsdagen varje månad träffas för att byta varor, tjänster, hitta sitt utbud. Vi kan finna närproducerade produkter som tillfredsställer de flesta besökarnas behov. Kungsbacka marknad präglar också framtidstro och betydelsen av att alltid behålla gamla traditioner och föra dem vidare i ny tappning. Därför är det viktigt att vi behåller den här framtidstron och utvecklar Kungsbacka marknad ännu mer. En enkel fråga till dig, vad tycker du om Kungsbacka marknad? Jag tycker det är jättebra. Kungsbacka marknad, vi har varit här i flera år. Det var med mormor som vi började åka hit överhuvudtaget. Och jag tycker att det finns allt möjligt. Mycket bra. Idag har vi åkt för att Victor ska få en keps. Den är utmärkt bra tycker jag. För det är så skoj, man träffar många bekanta också. Och det tycker jag är bra. Hej, hur går det med Kungsbacka marknad och er försäljning? Det går jättebra. Hur tycker du att det är att stå här då? Jag tycker det är jättekul. Vad betyder det för er? Ja, just nu så samlar vi pengar till en klassresa när vi slutar nian sen. Vart ska ni åka då? Det har vi inte bestämt än. Det är mysigt. Är du ofta här? Ja, nu när jag är mammaledig så har det ju varit varenda torsdag. Annars hinner man ju aldrig där man jobbar. Kungsbacka marknad, det är så att folk kommer i stan och njuta med alla som finns där, alla som vill att bjuda på något intressant. Och som jag gör, jag att bjuda med franska ostar. Och det är det som är roligt med en marknad. Jag är en fransman och i Frankrike finns sådana marknad hela tiden, överallt, flera gånger på varje byn, varje vecka. Och folk kommer och njuta och prova goda grejer. Och det är den som är väldigt roligt, viktigt. Jag är ute och tar bilder till Norra Halland. Det är många som är villiga att prata och ställer upp på bilder och har rätt så mycket att säga och tycker och tänker mycket om valet. Marknaden som finns på Kungsbacka, det är bara en gång i månad. Kanske det är inte tillräckligt. Det måste finnas minst en varje vecka, tror jag. Så kanske inte på vinter, men nu på sommaren. En gång i veckan, det blir underbart bra tror jag faktiskt. Traditionen som marknadsplats har även inneburit att stora marknadsetableringar i form av Kungsmässan, Friport och andra stora handelsplatser runt Kungsbacka centrum har utvecklats. Och det är tack vare omvärldens positiva syn på Kungsbacka, både som handelsort men också som ett köpcentra. En annan viktig del är självklart Kungsbackas attraktiva läge vid Europavägen. Besökare kommer lätt till Kungsbacka och kan då lägga in ett naturligt stopp för att ta del av den mångfald och tjänster som vi erbjuder. För att vi ska kunna utveckla och ta vara på alla möjligheter som dessa etableringar erbjuder är det viktigt med samverkan mellan alla inblandade aktörer. Det finns redan exempel på entreprenörer och eldsjälar som har tagit tag i frågan för att göra Kungsbacka ännu mer intressant och därmed locka flera till kommunen, både företag och privata besökare. Om du delar vår syn att göra Kungsbacka till en positiv plats både för handel och boende, så tycker jag att du ska kontakta oss Kungsbackaborna och dela med dig ditt engagemang och dina synpunkter, så kan vi hjälpas åt att göra Kungsbacka till den positiva staden som vi så väl förtjänar.